Hejsan, mitt namn är Victoria Pettersson. Jag spelar för Harley Quinns i England och jag är även kapten för sjumannalandslaget i Sverige. Idag ska jag visa en övning som heter Six Feet Apart. Six Feet Apart är en passningsövning och passar därför väldigt bra för alla rugbyspelare, så det spelar inte någon roll om det är någon sjumannaspelare eller femtonmannaspelare, utan det är viktigt för alla spelare på planen att kunna passa bollen. Okej, så vad behöver man då innan man startar övningen? Du behöver en boll. Har du fler bollar så är det jättebra. Ju fler bollar du har, desto högre tempo kan du sätta på övningen, för ju fler reps kan du få in. Har du bara en boll så funkar det också superbra. Se till att jobba på varje passning så att du får bra kvalitet på varje pass. Du behöver några kompisar som kommer att hjälpa dig. Så vi kommer sätta upp i en triangel. Så vi kommer ha en person här, en person här, en person här. Sen har du personen i mitten som kommer jobba. Personen här uppe kommer passa in bollen till personen i mitten, medan personen här och här kommer röra sig i olika riktningar, så de kan vara lite plattare, de kan vara djupare, de kan vara närmare eller längre ifrån. De kommer kalla på bollen höger eller vänster, och så ska du snabbt reagera och passa bollen ut till personen som kallar. Personen som passar in bollen kan passa på lite olika sätt. Så det kan vara från att den passar högt upp i luften, så du måste fånga hög boll. Det kan vara i bröstet som vanligt pass. Det kan även vara en rullande boll på marken, eller så kan de lägga ner bollen på marken framför sig, så måste du gå fram och göra en pass från backen. Som i alla övningar så har vi några nyckelfaktorer att tänka på. Och i denna övning så ska vi tänka på tre nyckelfaktorer. Första är att vi vill alltid jobba med händerna uppe. Detta gör att det är mycket lättare för oss att fånga bollen, oavsett vart den kan komma. Personen framför oss kommer inte alltid passa bollen i bröstet, så då är det bra utgångsläge att börja här, så vi kan parera och fånga bollen om den antingen kommer på backen eller om den kommer komma uppifrån. Nummer två, det är att lyssna. Så i och med att personerna bakom eller till sidan av oss kommer prata, så behöver vi höra vad de är. Om de kallar platt, djupt, höger, vänster. Left. Left. Oh, I have to say right. Right. Yeah, left. Och sen sista tredje, det är att vi måste fullfölja passet och vi måste kolla dit vi vill att passet ska gå. Och så sist här nu, innan ni testar den här övningen, att se till att ni är ordentligt varma. I och med att bollen kan komma lite från olika ställen, från backen till exempel, så finns alltid en risk att sträcka sig. Så bara se till att värma upp baksidor, så kommer det gå jättebra. Så jag hoppas att ni gillar övningen, så får ni ta hand om er så länge.